härligt att se att det är så många som har kommit. Skål! Skål! För mig var det en ständig kamp utan mitt behov av att säga det jag inte kunde säga då. Jag var den man skrattade åt. Jag blev en tönt. Ja, men det är ingen klassterapi där. Det här är fel. Anna, ge dig. Ge dig. Kan du sluta ta mig?